Välkomna till Sankt Mikael kyrka, tredje söndagen i fastan, och temat idag är kampen mot ondskan. Hylje gospelkör är med oss idag också och ska sjunga för oss och med oss. Välkomna. Nu ska vi lyssna till klockorna som ringer oss samman. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Gud är här, du är här, jag är här, vi är här tillsammans. But the water didn't chill my soul.
the water didn't chill my soul. Lord, I know I've been changed. Lord, I know I've been changed. Lord, I know I've been changed. The angels in the heaven done sign my name. The angels in the heaven done sign my name. The angels in the heaven done sign my name. The angels in the heaven done sign my name. The angels in the heaven done signed my name. Låt oss be. Gud, som är vår tillflykt när ondska och vanmakt drabbar oss. Vi ber om vishet, läkedom, mod och styrka. Att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Dagens gammaltestamentliga läsning är hämtad från första Samuelsboken. David tog en käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin herdeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han mot filistén. Filistén kom allt närmare med sköldbäraren framför sig. När filistén fick syn på David fnös han föraktfullt mot honom. Det var ju bara en ung pojke, ljushylld och vacker. Tror du jag är en hund eftersom du kommer mot mig med käppar? Frågade han. Så nedkallade filistén sina gudars förbannelse över David. Kom hit, ropade han, så ska jag ge din kropp åt himmelens fåglar och markens djur. David svarade: du kommer emot mig med svärd, spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebaots namn. Hans som är Israels herras Gud och som du har smädat. Idag ska Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Idag ska jag ge ditt lik och de filisteiska soldaternas lik åt himmelens fåglar och markens vilda djur. Så ska hela världen förstå att Israel har en Gud. Och alla här ska inse att det inte är med svärd och spjut som Herren ger seger. Han råder över kriget och han har gett er i sitt våld. När nu filistén fortsatte framåt och kom allt närmare sprang David med snabba steg fram emot Herren för att möta honom. Han stack handen i väskan och tog upp en sten, sköt iväg den med slungan och träffade filistén så att stenen trängde in i pannan och han föll framstupa på marken. Så besegrade David filistén med slunga och sten. Han dräpte filistén utan svärd. Jag vill dig rena mig, så blir jag ren.
Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Jag ber dig rena mig så blir jag ren. Rena mig så blir jag hel. Dra mig till dig så får mitt hjärta ro. Dagens epistel kommer från Efesierbrevet. Ta Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som offergåva. Ett välluktande offer åt Gud. Otukt och annan orenhet eller själviskhet får det inte ens vara tal om bland er. Det anstår inte de heliga. Inte heller oanständigt och taktlöst eller lättsinnigt tal. Sådant passar sig inte, utan bara tacksägelse till Gud. Ni vet ju mycket väl att ingen kan få del i Kristi och Guds rike om han är otuktig eller oren eller självisk, alltså avgudadyrkare. Låt ingen lura er med tomma ord. Det är sådant som drar Guds vrede över olydnadens människor. Ha därför ingenting med dem att göra. En gång var ni mörker, men i Herren har ni nu blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Och nu sjunger vi psalm 766. Jag tror
Dagens psaltarläsning kommer ur Psaltaren 25. Var och en som fruktar Herren får veta vilken väg han ska välja. Själv får han leva i ro, och hans barn ska ta landet i arv. De som fruktar Herren blir hans förtrogna. Hans förbund ska ge dem insikt. Min blick är ständigt fäst på Herren. Det är han som löser min fot ur snaran. Vända till mig, var barmhärtig, ty jag är ensam och betryckt. Lindra mitt hjärtas plåga. För mig ut ur mitt trångsmål. Tänk på mitt lidande och mitt betryck. Och förlåt mig alla mina synder. Se på mina fiender. Så många de är, så hetska i sitt hat. Rädda mitt liv, befria mig, svik mig inte, jag flyr till dig. Låt oskuld och redlighet bevara mig, ty jag hoppas på dig. O Gud, befria Israel från all dess nöd. Amen. My hands are praying.
Öppna era hjärtan för glädjebudskapet. Dagens evangelium kommer från Lukas. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa, det är med demonernas furste Beelzebul som man driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa, varje rike som råkar i strid med sig självt blir ödelagt och hus faller över hus. Och om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska då hans rike kunna bestå? Ni säger ju att det är med Beelzebul som jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Beelzebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? De kommer alltså att bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som är ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är mot mig. Och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den så kommer och finner det städat och snyggt går den bort och hämtar 7 andar till som är värre än den själv. Och de följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Kampen mot ondskan, hur bra har vi egentligen fixat det de senaste årtusendena? Inte särskilt bra. Rätt uruselt, om jag får säga det. Efesierbrevet har ett litet förslag hur det hela skulle kunna gå till. Lev i kärlek som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv hos oss för vår skull som en offergåva. Med andra ord, om man läser det här, var galen nog att följa Gud. Älska Herren, älska världen, arbeta gratis, älska någon som inte förtjänar det. Ställ frågor som inte har några svar överhuvudtaget. Plantera cigojas. Skratta där det inte finns någon anledning att skratta. Var glad som om du hade övervägt alla fakta som existerar. Var som räven som ger flera spår än nödvändigt i fel riktning. Eller som Wendell Berry sa, öva uppståndelsen. För det är det det är frågan om. Det är ett ganska märkligt ord egentligen. Öva uppståndelse. Vi är ju inte Gud. Vi kan inte återuppliva någon. Faktum är att vissa av oss knappt kan ta oss igenom våran egen dag. Vad innebär det här? Att öva uppståndelse. De flesta av oss vet mycket väl vad det innebär att öva
korsfästelse. Det gör väldigt många av oss. Och man ser det dagligen i nyheterna, i dina vänners tårar, i våra egna ansikten, sömlösa och slitna. Men vad vet vi om uppståndelsen egentligen? Döda kroppar har många av oss sett. Men en ny kropp som blommar ut ur dödens rötter. Sån här syn har vi aldrig sett. Och det har än så länge inte prytt omslaget på Sydsvenskan eller Dagens Nyheter eller någonting sånt. Uppståndelse är inte något som vi ser varje dag. Det är faktiskt något vi kanske aldrig har sett. Bara upplevt. Det har bara hänt en gång i världshistorien. Som en kostfäst värld skulle förstå uppståndelsen. Måste vi kristna faktiskt träna på det? Vi måste tänka på nya saker, på nya sätt. Och liksom få påskens kraft till den här världen. Och vi måste göra det dagligen. Vi måste bli kanaler till den allsmäktige Gudens kärlek och energi. Vi ska vara dagliga påminnelser till människor att döden i alla dess former inte har det sista ordet. Och det är det dopets innebörd egentligen. Som medborgare i Guds rike kallas vi till att vara basuner om Guds otroliga kraft som nu sprider sig. Döden kunde inte hålla Jesus och kommer heller inte att kunna hålla oss. Att öva uppståndelsen är att lägga påskens kraft så att säga i våra egna liv. Det är att leva på det sätt som Jesus kallar oss att leva. Det är att älska våra fiender som är terrorister och uppviglare och våra personliga fiender som den där stygge grannen nedför gatan som inte kopplar sin hund. Och den där besvärliga syrran eller hen på jobbet som sprider falska rykten om dig. Att öva uppståndelsen innebär att älska alla dessa. Och att älska dem innebär att be för dem. Och det är ju lättare sagt än gjort och det är ju inte mänskligt möjligt och står i någon direkt motsats till vad vår mänskliga natur skriker för vad vi ska göra och hur vi ska känna. Men det är så som Gud är och Gud förvandlar oss om vi vill det. Det vill vi kanske inte alltid, men om vi vill. Att öva uppståndelsen innebär att du pratar med din bror eller syster när han eller hon har någonting emot dig. Och det kan vara ovanligt svårt att göra ibland för att säga till någon, jag vet att det finns ett problem mellan oss. Kan vi prata om det? Det är inte lätt. Men det är ett överraskande stort initiativ för fred. På samma sätt som Kristus gjorde medan vi fortfarande var syndare dog Kristus för oss. Likaså betala inte ont med ont. En av de ordspråk som jag funderat på under längre tid, det är ju den där glöm inte när din fiende får problem. Låt inte det vara dig en källa till glädje när han faller. Men det är ju rätt så roligt att hoppas på att något dåligt ska hända
med någon som man inte så där tycker om så mycket. Eller hur? Men om det finns en kraft som om nödvändigt får människor att få främlingar att bli vänner bland sitt eget folk och gå emot massans orättfärdiga tryck, så är det ju vårat samvete. Och det är det som texterna hänvisar till idag egentligen. Även om de kan upplevas som enorma moralkakor. Det är samvetet som ger människor styrka att lyda Gud mer än människor. Det är samvetet som ger människor styrka att hellre leva ensamma än utan ryggrad. Och hellre dö än få sin egen identitet sönderbruten. Det är erfarenheten av det här samvetet och Gud i detta samvete som stärker våran beslutsamhet. När andra börjar falla undan för auktoriteten och springer med massorna. Den som har Gud i samvetet har blivit en självständig individ. Ja, det här kyrkan lite överflödig, ja, det kan man ju tänka. Nej, men den är övergående och högst tillfällig. Ingen kyrka eller någon annan kan nämligen avlasta vårt samvete från sina egna beslut. Den kan möjligtvis ge råd, men aldrig någonsin binda det. Jag måste göra det goda för dess egen skull. Jag känner själv igen det som är gott. Jag själv gör det goda eller låter det vara ogjort. Det är mitt val. Gud tar dig som person på högsta allvar. Lagen är skriven i våra hjärtan, säger Paulus. Gud är för oss alla, inte bara en del. Från den minste till den störste. Ingen är för stor och ingen är för liten. Ingen behöver se upp till någon. Ingen behöver heller och ska heller inte se ner på någon. Stor eller liten, man eller kvinna, svart eller vit, handikappad eller inte. Där Gud är känd försvinner skillnaden och andens demokrati tar sin början. Då lever vi, som Jesus sa, då lever vi som ljusets barn. Och ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Amen. Jag ber kyrkans förbön. Gud, till dig som med kärlek och förlåtelse kämpar mot det onda, kommer vi med bön om hjälp. Tack för att du lyssnar på oss. Tack för allt ljus och all värme som vi människor ger varandra över hela världen. Tack
för påvens besök i Irak. Det ger hopp om en fredlig samexistens, om en enad mänsklighet. Låt ditt ljus lysa genom människor med mod och kärlek. Befriande Gud, du ser vad vi bär med oss. Tankar och minnen som gör ont, bitterhet, avund och harm som rättfärdigar vår egen ondska. Och utan att vi förstår det så ger vi plats åt den. Hjälp oss att kämpa för en mer rättvis värld. Tack för att du lyssnar på oss. Herre, vi ber för alla som blivit utsatta för brott. Vi ber om upprättelse och helande. Vi ber för alla som begår brott, om besinning och en ny syn på livet. Särskilt vill vi be för alla som knivhögs i Vetlanda och för alla som berördes av denna handling. Tack för att du lyssnar på oss. Herre, hör vår bön nu i denna stund. Vi tillber dig, vår befriare. Herre, hör vår bön nu i denna stund. Vi tillber dig, vår befriare. Och du som sände din son att bära varje människas del i världens ondska och för din nåd som ger förlåtelse åt den som ber. Amen. Idag måste vi också meddela att följande medlemmar av vår församling har avlidit, nämligen Rolf Johansson i en ålder av 74 år. Och Edvin Olofsson i en ålder av 87 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Amen. Och nu ber vi tillsammans vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld hos oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Herre, välsigna oss och bevara oss. Herre, låt ditt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herre, vänd ditt ansikte till oss och ge oss av din fred, din frid. I Faderns, i Sonens och i den heliga Andes namn. To you right now.
days fix me. My world needs you right now. Let us see you right now. Every heart in the world, God needs you. My world needs you right now.